Ja men tjena tjena kompisar, det är bara tusan till säsongsavslutningen av säsong 2 av Minecraft fredag. Yeah, det är häftigt alltså, vi har hållit på med scenen ett helt jäkla år till. Det är det jag menar med säsong i alla fall, eftersom att de flesta serier brukar ha en säsong per år. Och den här scenen går ju hela tiden i och för sig, men nu har vi gjort en säsong till här. Och vi står och chillar vid Hampestadskylten i Facklor här. Och vi har lite saker vi ska göra idag, så den här staden... Wow, det är en jävla skillnad på den här mot säsongsätt avslutning mot vad det är nu. Och det vi ska göra med att vi höjde visningstiden till 30 minuter per avsnitt. Men så här är det. Det första vi ska göra är att se på ett montage som jag har gjort med roliga ögonblick från den gångna säsongen. Det finns ganska mycket roligt där. Det finns fail, så det finns roliga ögonblick. Och sen så ska vi se på ett bildspel när snabba bilder kommer förbi som visar hur staden växer fram. Vi har ju tagit massor med screenshots under tiden som vi har hållit på med Minecraft-spel. Många som dessutom är ovanför oss. Man kan se hur staden sakta växer fram. Eller ja, det kommer gå rätt fort i det bildspelet då. Och det tredje och sista vi ska göra är att helt enkelt gå en rundvandring och kolla på allting nytt som vi har byggt under det här året. Och precis som förra året så har jag pollenallergi igen. Den här gången vet jag vad det är för någonting. Det är gräs, för det är enda jäkla pollen som finns kvar. Men här börjar montaget, kompis. Grus. God damn it. Bara ett grusblock vid jävla slöseri med plats. God damn it. För att jag tycker att ett växthus är förtjänst att ha en riktig dörr. Ett custom intro. Jag animerar ju en till film efter det. Jag kollar på Wonder of Yonder. Ett avsnitt där... Vad håller jag på med? Kortsluter. The Wonder hallucinerar en massa. Här var hettan Hampe. Det var hettan dess nummer, förlåt. Tjena Hampe. Hampe har ett rejält könsorgan. Men jag ser att hungern bara på gå ner igen. Det här räcker väl inte för att fylla upp helt. Nej du, nästan helt. En halv bar kvar. Fuck. Slöseri med käk. Man måste äta fullt goddammit. Och du vet, kompis, det här är faktiskt inte ett växthus, det här är ett brösthus. Check it out. Totally. Not a växthus. Totally. Yeah, there we go. Det ser du, det här är fan inget växthus, det är ett högklassigt brösthus istället. Yeah, what do you think about that? Yeah. Du, alltså den här plantagen är med fan deprimerad. De här jävla dirtblocken är alltså så här. Men fan, det är det jag sa. Man klantar sig alltid med blocken och lägger ut ett för mycket på fel ställe. Sen är det lite buggigt att det bara vatten på en sida. Men skitsamma, den här pumpar plantagen så fan bara så här. There we go. Sen får vi ha Lian också. Jag tänkte med det pumpar man. Han är väldigt hög med den här snubben. Hög på hatch, vet du. Jag hörde så fint citat förut. Gå inte grill dick sandwich fäget. Djur fäget. Ja, det är bra. Sådär, en trevlig, trevlig skylt. Och jag menar förstås inte det här till mina tittare. Åh oh, nej, vad fan är det här? Vi är i kaktushelvetet just nu! Ah! Den här har vi gjort förr många gånger, men... jag bläddrar så dåligt. Den här plats. Ja, det blir sådana här lutande bröst igen. Det är väl snyggt. Det är ganska mycket i alla fall. Upp. Noll. Det går inte. Den vägrar ställa dit sig. Vad fan är det här för någonting? Okej, nu är jag här uppe. Den fastnar inte. Det här är en jävla bugg. Ja, men jag håller ju en press för dig till fan. Är det var pissnöd jag blev varm. Jag får stå ut den avsnittet. Hinner jag? Det var nära att jag... Råkar bryta situationen där. Vill jag verkligen ta en drink eller någonting? Äta lite käk? Vad är det här? En stor dolme, ja. Men Hampestad sportsbar. Så. Det ska vara glas kring det här. Så var det. Plus att jag glömde att hämta fucking glaset. Nu blir timeless. Jag springer tillbaka om jag kommer ihåg att sätta ut timeless. För jag hoppas som fan att jag gör det. Jävla skit. Sen roteras offerna också. Jävlar. Jävlar! Jag dog första gången! Woo! Det här måste firas! What the hell! Jag dog för första gången någonsin i Minecraft-redas historia! Nej, vilket avsnitt är det egentligen? Typ avsnitt 87 eller någonting kommer det här vara?
finally, efter ett och nästan ett helt år till så dör jag. What the hell? What the hell? Jag blev chockad. Det bara såg jag följde. Jag tänkte att jaha, nu kan inte jag göra någonting åt det. Det är ingen chans jag kommer kunna hinna till steg. Oh, shit happens. Oh, gud vad roligt. Så Simon joinade oss och vi fortsatte skrika sin i bara helvete. Det finns inte läckning vatten här. Vi fortsatte skrika så det bara helvete i varje bana vi körde. Skitkul. Och sen när vi var i en jävla flipperum där två personer skulle kontrollera varsin jättestor flipper med att hålla en stor trästång och en skulle skjuta upp och en egentligen inte hade något syfte alls där inne. Då snurrade vi klar den banan, då skrek vi sitt helvete igen. Och då öppnas dörren och inkommer en sur jävla vakt. Alltså, nu har jag hört er ändå från Navigera och Farmen och nu här. Vi tar ett enda jävla ljud från er till. Det är sista och enda chans, annars åker ni ut med huvud för. Då jävlar vart vi tysta kan jag säga. Det är jävla roligt. Ja, vi var stöd. Yes. Och så försöka samla mig. Där kompis, då har vi kollat på både montage och bildspel och grejer. Och nu så är det dags att gå igenom lite vad vi egentligen har byggt under det här året. Och det här tornet till exempel har vi byggt. Och det här tornet är faktiskt ett fuskbygge, för det är inte runt whatsoever. Det var runt i början, sen när vi får göra det större och sen så vart det ojämnt. Det kanske inte märks så mycket här inifrån, men det märks totalt utifrån. Man har ganska bra utsikt därifrån. Ska vi fan bygga en skyskrapa någon gång? Vi kan klättra ner, vi kan faktiskt falla ner. Och här är jag dog förresten. Första gången. Sen har inte jag dött någon mer gång. Men där kommer det helt i oordning by the way. För att jag inte riktigt koll på ordningen. Här könsorganet har vi byggt. Det fattas tydligen en gångruta här ser jag. Och här var ju klantig. Jag la upp en massa gräs. Jag tog bort dörrprut och lade dit. Eller men jag tog bort gräsrut och lade dit dörrprut. För att jag hade fyllt på med dörrt bredvid här. Gånger fanns ingen dörr här. Så fortsatte jag här, grävde upp dörr som redan fanns där och hade lite ny. Så jag var tvungen att ta bort ett sandlock för att gräset skulle kunna spridas igen. Här har vi Hampestad sportbar som vi har byggt. Attraktionslisket heter den dasen. Det här är alltså en sportbar. Man får använda lite fantasi. Man betalar in sig här, en jävligt dyrbar. Kommer man ner och sen så är det ju ja, det kan vara lite dörrfärgad, det kan vara lite iron här och allt det där, det spelar ingen roll. Här inne har vi en bardisk. Man kan beställa sin drink och det man vill ha äta. Och sen så har man där This is Totes TV Sport. Yeah. Det är så skylt. Ja men det är nice. Och jag har glömt bort att lägga. Eller jag har lagt den här stenplattan fel. Så går inte bara att knata upp på den. Det går att knata här men jag får vända på den här någon gång. Jag tror inte att man kunde vända fel förut. Så jag trodde det bara att det var något. Jag gjorde fel men jag gick. Jag tänkte inte så mycket på det helt enkelt. Museet har ju växt. Det har det definitivt gjort. Det såg inte ut så här i början. Utan det är många fler item frames. Vi har ställt lite ullblocket och
bokhyllan, säkert kodblock för glasblocket också. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag ställt hit, men det finns riktiga tal som jag satt hit också. Det finns en hel del item här, så det ställs rätt bra ut där i talet. Rutorna vet jag inte om vi lagt till allt eftersom, men sen har vi satt staket runt farmen här, och det är ju helt enkelt för att villagerna inte ska gå in och knata i odlingen, hoppa i den, men jag tror inte det gör någonting, för att det verkar inte som att vi förstör det längre. Hotellet har vi byggt. Det här hotellet är kanske inte det största hotellet, det är snarare lite såhär minivandrahem, att jag fick upp ägg. men här inne kan man chilla, det är mycket folk som bor här, jag tänkte kan man säga. Har vi själva disken, man checkar in. Har vi ett rum här. Och där åt jag kanske bygga ut någon gång. Men här har vi ett rum med en säng förstås. Man kan hoppa den. Boing, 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 boing. Börja flyga. Det finns en tavla. Och så finns det ett bord och en soffa man kan sitta vid. Och så, det här är roligt. Grannarna kan fan se in. Kolla den här jäken. Här kollar ju fan, nej inte nu längre. Han låtsas som ingenting. Alltså snoka in genom fönstret där. Det är precis vad man kan göra, för om man tar det dyra rummet, VIP-rummet där, då kan man kika ner helt och hållet till grannen under, det är ju jättekul. Där har man en dubbelsäng, en soffa, det finns ingen saket här, men vi har glastak så man kan skydda sig mot regnet men ändå se ut. Det finns inte så mycket mygg i handpistol, jag vet. Sen har vi smiley armstöd här, smiley på båda sidorna, yep. Sen har vi byggt en poolklubb. Yeah! Här inne kan man bada, det var lite problem med att kasta ut vattnet där i början. Här kan man ju sitta utan att drunkna. Någonting. Och det är glastak förstås. Armstöd som det står krut på, och som det står snusk på. Och som det står Adam was here. Och Steve was here. Och en smiley, här gick det faktiskt inte in något handtag, fick inte plats. Gick inte att placera ut. Ja men bardisk, jag gillar bara tydligen. Fårfarmen, det var det sista vi byggde på den här säsongen. Och vi har nog inte så jättemycket får här, kan jag inte tro. Det är väl typ 3 stycken eller någonting. Det är faktiskt 4 stycken. Och en kossa till och med. Det är blåa får, by the way. Förökade sig de blåa får och gjorde fler blåa får, eller? Verkar som det är om 1000. Det går ju att färga får nu mer, vilket är coolt. Det finns kanske inte så jättemycket yta för de här. Man skulle kunna bygga ut det här också en gång, men allting går att bygga ut. Det här är roligt, här under. Om jag skulle ta fram lite sten bara så jag kan trä så jag kan lappa igen det här igen efteråt. Sen är mitt glas plockar upp igen så vi kan använda det nästa säsong. Då ska vi se här. Hopp, hopp, hopp. Här nere. Här ser jag ett fan vilka mardrömmar man får av det här. Sen så har vi byggt stugan här. Stugan och tornet växlar mellan att bygga. Först byggde vi lite på tornet, sen fick vi slut på trädet, sen byggde vi på det här, sen slut på det trädet. Det glaset eller någonting, jag kommer inte ihåg riktigt bra. Men vi har en altan här hur som helst. Klampar man in här. Det här är ju faktiskt väldigt fint ställe. Det är lövfönster, tavla, lövtak. Det kommer ju läcka in lite grann när det regnar här. Men det är fint om man är regnfantast som jag är. Kan man sitta vid sitt bord. Det är för lågt tak man ska kunna hoppa över. Och så har vi en säng som man kan sova förstås. Nu är det natt hör du, men det gör precis ingenting. För att han sa det är väl upplyst numera. Kolla på det här. Om vi flyger upp lite i luften och kollar ner här. Det är ju alltså jättefint med alla lampor här. Man ser ju det lyser lite överallt. Det lyser till och med på järnvägen som heter Redstone Fortress. Yeah. Och då kan vi ju ta en titt på järnvägen. Det här är alltså järnvägsstationen. Skulle nästan på som stödpelare här, för den här stödpelaren är lite tunn, men då klättrar man alltså upp här. Här har vi en tåglinje. Här är stoppbocken, en lapislazuliblock. Ett lapislazuliblock. Sen åkte man alltså tåg över här till andra sidan. Och faktiskt, jag tycker vi gör det. Jag kommer förstås kasta den här tågvagnen för det blir fusk annars. Men nu är det ju säsongsfinal så att det är ju annorlunda idag. Transportation. Här har vi en minecart och slänger ut den här bocken. Transporta upp, det är bara ett. Kan vi placera ut den? Och så kan vi åka tåglinjen. Och det här blir rätt bra faktiskt. En pretty lång tåglinje, den är inte gigantisk, men inte så att vi behöver en gigantisk tåglinje precis. För att den här stan, den är ju tät, men den är inte så lång. Så det räcker sig lite ut hitåt, det är lite glesbebyggt här ute. Det här är inte så tätt. Vi skulle nog behöva bygga mer saker på det här stället i framtiden. Men nu har vi gjort klart tåglinjen här då. Och den där tar vi bort. Och den här
kastar vi ut. Kul. Så. Växthuset. Det första i princip vi byggde. Den första byggnaden i alla fall vi byggde för säsongen. Den var faktiskt halvklar redan i slutet av säsong 1. Men det står att det här är inte ett växthus. Det här är fucking brösthus. Yeah! Det är stor jävla skillnad på brösthus och växthus, hörru. Det ser ju ganska likadant ut, men det är inte riktigt samma grej. Här var det ju en fin odling, massa stamblock. Jag slösar i med trä, utan de här kan ju bli 4 gånger så mycket rutor, men det ser fint ut i alla fall, så det får vara så. Det tycker jag. Knata ut igen. Sen har vi gjort en rastplats. Här har vi en grillplats. Här har vi 2 stycken stolar. Här har vi solstolar, man kan ligga och sola. Ja, man kan inte ligga så mycket i Minecraft. Man kan ducka, men kolla hur mycket kortare man blir liksom. Ja, det är ju till för att man ska kunna gå över kant utan att ramla ner dem. Men ja, tydligen inte på sådana här släpsikten. Det trillar ner i alla fall. Ja. Men det är som en solstolar, ett onödigt block som står där. Glastak och trä och sådär, ett mönster. Väldigt bra. Bra format. Och sen, I believe att vi byggde den här stranden. Som sagt, måste jag fixa och skaffa mer sand och faktiskt lappa igen där. Men här har vi två stycken solstolar på varma sköna stranden. Ser det ut som åt det här hållet, men det är ju fan vinter. Det måste vara en jävla klimatskillnad mellan det här stället. Som var det en ganska kall plats där, eller talat. Faktiskt. Det är inte så varmt och skönt precis. Då ska vi se här. Vad vi mer har byggt. Hur många byggnader till är det egentligen? Vi börjar nog få bli rätt så klara med allting faktiskt. Vi har byggt tak över brunnen här. Det ser väldigt schysst ut. Vår eviga brunn. Vi har byggt en rabatt som är här borta. I believe att vi gjorde den här säsong 2 i alla fall. Och ja, vi har ju också träkojan. Vi börjar, och pyramiden förstås. Vi missade den. Träkojan är en väldigt speciell träkoja det här. Vi kan klättra in i den här och kolla läget. Undrar om det är till solen går upp nu. Jag tänker faktiskt fuska fram solen nu, så time set day. Här går man, har lite solsken. Här har vi ju alltså nedersta våningen. Den är inte så spektakulär den här kanske. Klättrar man upp. Boing. Kommer man här till övervåningen. Och här ser det lite bättre ut. Go eat a grilled dick sandwich i färget. Det ska nog stå färgott där, men läget duger också. Så här har vi alltså själva träkojan. Ja, det går att komma ner hit också. Jag märkte inte ens det. Jag har bara kollat det här hållet. Den här finns faktiskt en våning till man kan kolla vid. Med snea bröst. Är det snyggt? Och en stol. Yeah! Sen så har vi alltså pyramiden här. Måste vi kolla läget i. Det här är alltså Hampusås brutala snuskrestaurang. Vi går och kollar läget i Hampusås brutala snuskrestaurang. Det här trädet har fortfarande inte växt upp. Det kanske kan vara för att det inte kan växa upp helt enkelt. För att inomhus eller för att det är för trångt eller någonting. Men det ser bra ut med säpning där i alla fall. Här har vi bord gjort av knappar. De är ju lite lägre då, så det ser faktiskt nästan lite bättre ut. I alla fall när det ser som bara en ruta istället för flera rutor. Här är disken man kan beställa. Man kan säkert få en drink här inne också. Det finns plenty of barer i Hampestad. Det är ett väldigt fint ställe faktiskt. Och det finns ju lite fuskbygge här i taket kan man se. Det är ett extra block där. Till exempel ett extra block där också. Så ja, kilar vi ut. Var det någonting mer? Jag tyckte jag sa någonting mer. Någon mer byggnad som inte hade gått över än. Men jag är osäker på. Finns, ja, vi har ju skylten förstås. Skylten, Hampstad-skylten, den ser väldigt bra ut. Det är alltså HS och utropstecken i faktor här. Ser bra ut på avstånd. Det är faktiskt lite lättare att läsa på avstånd om man står så nära. Vi kan dra till järnvägen och ställa oss upp på den. Kolla läget. Så. Och där ser man alltså klart att det står HS där och utropstecken. Yeah. Ja du. Det är fan ingenting kvar nu, tror jag inte. Är det? Jag har nog gått igenom i princip allting nu, tror jag. Det är ju förstås en crafting-ruta som ser ut som en Dance Dance Revolution-platta. Och så har vi tågstationen på den här sidan som är inglasad förstås också. Vi har faktiskt hunnit med en hel jäkla del grejer i den här säsongen. Och det är ju framförallt tack vare att vi ökade tiden från 15 till 30 minuter. Här byggde säsong 1, tror jag.
Och det är alltså Vintersugen Radio du förresten, när jag var med på montage säsong 1. Jag är rätt säker på. Och ja, var väl allting. Det kan hända att jag råkar missa någonting, men då är inte det hela världen hur som helst. Vi kan ju se stan här ovanifrån just nu och det ser ju så fantastiskt snyggt ut. Yeah! Men jag vill tacka dig så jättemycket för att du kollade, så ses vi säsong 3 helt enkelt. Ha det bra, hej då!